Ja, då hälsar vi er mycket varmt välkomna till Uppsala denna onsdag kväll. Och vi är igång, och det är så att det Storvreta hemmalaget spelar från höger i bild. Och får inte ha det den här gången heller, för nu är det 2-1 läge, och läge för Storvreta att ta ledningen med räddning två gånger om och Pettersson, och så blir det irriterat därefter. Djurgården som står kvar på 0 poäng faktiskt den här säsongen. Är bollen framför mål, Stefansson finns, och så är det helt öppet mål, och då är det Gustafsson som är framme och petar in den för 1-0 Storvreta. Ja, spelvändning när det tar fart, Sjöman. Så läggs den där på mål, och den studsar faktiskt in. Den tar väl på Binrots fot efter att Sandsund lagt den där mot mål. Birgersson med yta för Götz som skjuter, och han placerar in 2-1 för Storvreta. Simon Götz. Stefansson, han går in och försöker hitta skottet, och då kommer det väl att vara utvisning på Henrik Malmgren. Det blir straff. Ja, det är mycket säkert från Filip Eriksson. Birgersson. Götz, där spelar man in i mitten mot Andersson som lägger in den på volley. Ja, i den där mottagningen med meningen så är det ju mästerligt. Sjögren, ja, han tar skottet därifrån, och det är därför han spelar i landslaget och ska försöka vinna VM-guldet i Sverige. Eriksson, ja, han testar skottet även han, och nu ramlar in mål bakom Pettersson, och Filip Eriksson är tvåmålsskytt. Ja, där är det stängt. Gustafsson den här gången då. Sjögren. Och så skjuter han i mål igen, och då är det 7-1 Albin Sjögren. Två mål skjut. Söderling. Mutter. Han tar skott rakt på Eriksson, och då är det 2-1 läge, för han har med sig Åström till höger. Eriksson spelar Åström, och då är det 8-1. Nils Berter. Och sen en utvisning på Broby som försöker bentackla, och så är det födelsedagsbarnet Andreas Stefansson. Ja, Tinsten är målvakt som inte finns med i tankarna för landslaget här. Här kommer Stefansson där Malmgren skjuter, och då har man reducerat Gustafsson. Nils Berte, han letar ju skottet mot första krysset, och han är på den. Men det blir mål. Söderling, fin vändning. Passningen till Broby som prickar in den på första stolpen. Men passningen från Söderling är ju briljant. Eriksson gör det där på egen hand. Eriksson, och då är han tremålsskytt. Ja, han leker innebandy vid det här tillfället, Filip Eriksson. Och det är inte helt ofarligt. Men vi konstaterar att Storvreta, de får fyra. Uppehållet här som serieledare efter att ha vunnit det här derbyt med 11-3.